Hej på er allihopa och välkomna tillbaka. Idag ska vi köra ett 5 minuters uppvärmningspass som är perfekt för dig att göra om du vill värma upp lite grann innan du kör ett av mina andra träningspass. Vi kommer att värma upp hela kroppen och det kommer vara ett härligt pass helt enkelt. Så spring om i dem så kör vi igång. So differently. Now this is all I want. So if you make a move, I promise I'll be there too. Give me time and place, you know. I will be there before you have to wait for me. Been hiding away for too long. 'Cause all I need is something just like in the time and place, ooh, nah. Give me a time and get it right, so stay with me, yeah. So be safe and hold on tight. Is it just me who's falling? I'm in too deep. Give me a time and place, ooh, I will be there before you have to wait for me. Been hiding away for too long. 'Cause all I need is something just like in the time and place, ooh, nah. Give me a time and just me who's falling. I'm in too deep. Give me a time and
lagom uppvärmd inför att köra ett sjudunnandes träningspass. Jag tipsar om mina favoritpass i beskrivningen här nedan till denna videon och annars har du alla mina träningspass på min YouTube-kanal. Så ha det så bra nu så länge, så ses vi snart igen.